Välkommen till Eslöv 2035, förslaget till en ny översiktsplan för Eslövs kommun. I en serie av korta filmer ska vi presentera kommunens byar och stad. Den här gången har turen kommit till Stockamöllan. Stockamöllan är en av få orter i kommunen som inte har växt upp längs järnvägen på 1800-talet. Nej, Stockamöllan har växt fram som en del av Mölleriket längs Rönneå. Och det finns omnämnt redan på 1600-talet. Spåren efter möllorna är fortfarande starkt, men idag finns tyvärr ingen kvar i drift. Vatten kan användas mer än till bara driva kvarnar, och det växte tidigt fram en industri i Stockamöllan. Spåren syns tydligt i byn och tankarna först i 1800-talens brukssamhällen längre norrut i Sverige. Även industrin har försvunnit från byn, men vattnet i Rönneå finns kvar och idag lockar ån många paddlare och vandrare. För naturen kring Stockamöllan är fantastisk. Under året hoppas vi att cykelvägen genom byn ner till Hasslebo ska bli färdig och då har blivit lättare för turister och andra att cykla till Stockamöllan och uppleva dess skönhet. Stockamöllan har idag cirka 310 invånare och andelen som är i åldrarna 65-84 år är högre i Stockamöllan än i resten av kommunen. Detta ställer oss inför ett antal utmaningar. Om vi vill att Stockamöllan ska växa så behövs nya bostäder. För att möjliggöra att äldre flyttar från sina villor och unga flyttar in behövs tillgänglighetsanpassade hus för de äldre. Kanske fler bostadshus, vilket det nästan inte finns något alls av idag i Stockamöllan. Vi bör försöka bygga genom att förtäta om det är möjligt, men vi måste vara rädda om och bevara den kulturmiljö som finns idag. Bygger vi i det här området bör vi se till över vatten och avlopp så att det fungerar. Trafiken genom byn är ett problem och detta problem delas med Billinge. Mycket tung trafik går genom byn. Här måste vi se över vad vi kan göra för att göra trafiksituationen säkrare för alla invånare. En cykelväg genom byn kommer att byggas under året och det innebär att vi är på väg mot en cykelled från Stehåg via Stockamöllan, Billinge och Röstånga till Söderåsens nationalpark. Denna möjliggör för fler turister att uppleva Stockamöllan. Men här har vi mer arbete att göra och detta måste vi göra i samarbete med Hörs och Svalövs kommuner. De kulturhistoriska värden som finns i det gamla industrilandskapet tillsammans med naturen måste vi vårda och utveckla så att fler kan ta del av dem som turister eller för rekreation. Även här måste vi samarbeta med grannkommunerna men framförallt med invånare och företag i Stockamöllan. Med allt sammantaget i detta undersköna landskap så måste väl Stockamöllan vara den bästa platsen i världen att bo på, eller? Vill du veta mer om kommunens förslag till översiktsplan så gå till www.eslöv.se. Där finns det under rubriken Hitta direkt. Där kan du också lämna in synpunkter på förslaget. Vill du inte läsa hela så hittar du Stockamöllan på sidan 104.